Kör ja. Ni nu. Hej, jag heter Hanna Berghem-Brudin och är kommunikationschef på Naturskyddsföreningen. Vi sänder nu live från Visby. Almedalsveckan har precis dragit igång. Nytt för i år är att veckan har blivit något kortare och partierna har en halv dag var. Och vi är förstås på plats för att kommentera miljöpolitiken och utspela under veckan. Med mig har jag ordförande Johanna Sandahl som ska hjälpa oss att recensera det här talet som då Magdalena Andersson nyss har hållit här. Hon var ju då först ut, statsminister Magdalena Andersson har nyss hållit sitt tal här i Almedalen. Och hon hade ju här då chansen att lägga ut texten lite grann om vad Socialdemokraterna vill under den kommande mandatperioden. Johanna, hur mycket fokus la Andersson på miljöpolitiken? Ja, men egentligen ganska lite. Faktiskt ungefär 2 minuter av de här 30 minuterna som hon hade sitt tal ungefär. Det hon lyfte var mycket riktigt att naturen hotas av klimatkrisen. Vi kan vänta oss bränder i framtiden till exempel. Och såklart att så småningom så hotar klimatkrisen hela vår planet och hela mänskligheten. Det här lyfte hon tydligt och det var också tydligt att sedan tidigare har det varit en av 3 prioriterade frågor för Socialdemokraterna. Och det blev också tydligt, markerade hon här i talet, vilket ju förstås är positivt. Vad det gäller Sverige och vad Sverige ska göra så låg fokus väldigt mycket på den gröna omställningen av den svenska industrin och kopplingen till jobben. Och det är ju inte så konstigt med tanke på att det var just Socialdemokraterna som hade sitt tal här med Magdalena Andersson. Okej, så klimatet är en av de prioriterade frågorna, men är det tillräckligt av det här för att möta klimatkrisen? Nej, men det är ju inte det. Och Magdalena Andersson sa att Sverige ska genomgå en så kraftig klimatomställning att våra barn ska vara stolta. Och det är ju en väldigt, väldigt fin och bra ambition tycker jag. Men för att det ska uppnås så behövs det mer kraftfulla och fler åtgärder i klimatpolitiken. Det nämndes några exempel här. Tydligare exempel på andra politikområden, men på klimatet är lite mindre konkret. Batterifabriker, fossilfritt stål och så vidare. Det som inte Magdalena Andersson nämnde alls när vi pratar klimatpolitik, det är ju andra områden som är helt centrala, som är stora områden för våra utsläpp, nämligen hela transportsektorn eller jordbruket. Och det hade kunnat vara lite mer kring, tycker jag. Hon passade heller inte på att ta upp det faktum att Sverige kommer vara ordförande i EU våren 2023. Och det här är ett oerhört viktigt tillfälle för Sverige att visa framfötterna. Jättemycket lagstiftning ska komma på plats och Sverige har en otroligt bra möjlighet att faktiskt driva igenom väldigt konkret och nödvändig klimatpolitik på EU-området. Och det hade de kunnat lyfta, tycker jag. Passa på. Här är Sverige. Vi tar ledartröjan här i det här sammanhanget. Just det. Hur var det med naturkrisen då? Hoten mot biologisk mångfald. Vad sa hon om det? Nej, alltså hoten mot den biologiska mångfalden som ju är ett lika stort hot mot mänskligheten, mot planeten som klimatkrisen. De tog hon inte upp. Hon var... hon cirklar ju runt det där lite grann ändå. Inledningen pratar hon om den fantastiska svenska ängen. Hon pratar om hon själv tycker om att vara ute i naturen och paddla och skogen och så vidare. Men själva hoten mot den biologiska mångfalden, mot den fantastiska natur som vi har, det tog hon inte upp. Som till exempel det svenska skogsbruket som ju har negativa konsekvenser på den biologiska mångfalden. Det hade varit på sin plats tycker jag att också nämna detta, inte minst med tanke på att hon visar sån kärlek till den svenska naturen. Var det någonting som överraskade dig med Magdalena Anderssons tal här ikväll? Ja, men jag tror just det faktiskt, det här att hon visar som den här kärleken till naturen, det var lite oväntat för mig. Sen vet jag inte heller om jag tycker vad som var väntat eller oväntat, men jag tycker att det är förvånande att ett så stort parti som Socialdemokraterna är, som har en sån makt, att man inte ägnar mer tid och tanke åt just de här stora ödesfrågorna, klimatet och den biologiska mångfalden.
Och Naturskyddsföreningen, vi har ju som vanligt granskat hur de olika politiska partierna har agerat under den gångna mandatperioden. Vilka slutsatser drar du av vår granskning av Socialdemokraternas politik under de här 4 åren som har gått? Nej, men efter valet då, för 4 år sedan, eller snart 4 år sedan, då blev det ganska mycket fart. Då hade ju Socialdemokraterna och Miljöpartiet bildat regering och det kom en hel del konkreta förslag på olika områden, inte minst på klimatområdet då. Men sen Miljöpartiet lämnade regeringen så har det mattats av och i vissa fall till och med fattats en del dåliga beslut och lagts en del dåliga idéer kring klimat och miljö. Några exempel där kan man väl nämna, till exempel att sänka bränsleskatterna, det minskade klimatbeståndet, om att låta ett gruvbolag gå vidare med planer på en gruva i Gallock. Och i våra granskningar, när vi liksom sammanfattar hur gick det för olika partier, då landar Socialdemokraterna på en tredje plats tillsammans med Centern och Liberalerna. Just det. Och vi har ju också granskat vad de lovar framåt. Vad är din bild av Socialdemokraternas ambitioner när det gäller miljöpolitiken under den mandatperiod som kommer? Ja, men alltså, miljöambitionerna är faktiskt lite oroväckande låga, det tycker jag. Vi har ställt 22 frågor till alla riksdagspartier och Socialdemokraterna svarar ja på bara 5 av de här frågorna. Alla frågor som handlar om biologisk mångfald svarar Socialdemokraterna nej till. När det gäller klimatet så svarar de ja på bara en enda fråga och det är den som rör EU-politiken och EUs utsläppshandel. Där frågan handlar om huruvida kraven ska skärpas och det tycker Socialdemokraterna. Det är positivt, det är ju ett viktigt instrument. Men nej till andra klimatfrågor. Jag svarar partiet till en ny havsmiljölag till exempel. Till förslag om mer naturbetesmarker. Viktig åtgärd för den biologiska mångfalden i jordbrukslandskapet. Och sen också ja till dricksvatten fritt från miljögifter PFAS som är också en central fråga. Men väldigt få ja, sammanfattningsvis. Just det, och sammanfattningsvis, tillbaka till talet här nu, om du ska liksom totalt sett, vad vill du ge Socialdemokraternas partiledartal här i Almedalen? Är det tumme upp eller tumme ner, eller hur ser du på det? Ja, med tanke på att, klimatet pratade Magdalena Andersson ändå om lite grann. Så att det var väl, ja, helt okej. Tydligt att det är en ambition kring klimatet. Men sen när det kommer till andra miljöfrågor, inte minst biologisk mångfald, då är det nog, då dippar det faktiskt neråt. Ja. De här granskningarna som vi pratar om nu, de finns förstås att ta del av i både kortare format och i full format på vår webbplats. Vill man ta del av dem så kan man gärna gå in på naturskyddsföreningen.se/val2022. Där hittar man också en valkompass med fokus på de här miljöfrågorna då, så man kan se vilket parti ens åsikter matchar bäst mot. Och vi kommer såklart tillbaka imorgon med inte mindre än 2 sådana här recensioner av de tal som då hålls imorgon. Tack för oss!